Är säkringspersonen redo? Ja, redo. Taser, taser. Hallå där vänner och välkommen till en ny vlogg. Jag kan säga att peppen är total. Jag vet inte om jag sagt det förut, men jag har ju en dröm om att bli polis. Och idag så kommer den drömmen gå i uppfyllelse, i alla fall lite granna. Nej, jag ska inte söka till polishögskolan ännu. Dock har de sista ansökningsdag den 31 maj, så ni som ska bli poliser, ni får passa på. Men så här är det, jag har ju läst era kommentarer och sett att ni verkligen gillar mina polisvideos. Så jag har pratat supermycket med polisen och faktiskt fått till att jag ska få följa dem i deras arbete i ett skarpt läge. Men jag vill ju få ännu bättre förståelse för vad polisen gör, så idag ska jag testa på polisyrket. Tänk lite Riley praktiserar typ. Dagens video är i samarbete med Företagna, för om du går in på den sidan som är länkad nere i beskrivningen, ja, då får du massa information om typ sommarjobb. Och jag vet det att polisen söker faktiskt lite sommarjobbare under sommaren, så gå in där och läs på om informationen. Nu ska jag försöka hitta min kompis Truls. Och här har vi min kompis Truls. Tja. Tja. Hur är läget? Är du peppad? Superpeppad. Truls ska hjälpa mig att filma lite. Och han är en gammal 112-fotograf, liksom jag. Så om det blir så att jag blir skjuten i foten eller någonting och inte kan fortsätta filma mig själv, då kommer Truls hjälpa till att filma. Jajamän. Det här vi ska in. Polisen! Hallå, hallå! Hallå, hallå Daniel. Välkommen till Södermalms polisstation. Tack så mycket. Jag vill utnyttja den här dagen till max. Så jag vill börja med att ställa 3 stycken frågor. Fråga nummer 1. Varför blev du polis? Det var nog bara en slump. Man fick kontakt och ja, sen blev det som det blev. Fråga nummer 2. Hur länge har du varit polis? Snart 12 år. Och fråga nummer 3. Vad är så här det starkaste minnet du har som polis typ? Det är helikopterrånet i Västberga på Värjedepån. Där jag var på plats väldigt tidigt. Och även nu senaste på terrorattentatet på Drottninggatan. Oh shit, det är starka händelser ändå. Jag vill höra lite mer om dem lite senare. Men vad ska vi göra först? Jo Daniel, det första vi ska göra nu, det går ner till vår garage. Vi ska testa lite utrustning, uniform, vi ska titta på polisbilen och den utrustningen som vi bär med oss när vi är ute och jobbar. Gött, jag är pepp. Visa mig vägen, var ska vi? Varsågod, den vägen. Okej, nu har vi tagit oss ner till garaget. Jag har faktiskt ordnat fram en uniform till dig Daniel som du ska få testa. Okej, schysst. Har du tagit rätt storlek är min fråga. Du, jag vet faktiskt inte, men jag hoppas det. Vi får se, du får testa, får vi se. Jag tänker Truls, du kanske får filma så får jag ta på mig alla de här grejerna nu då. Förse dig med uniformen, där har du allting. Okej, det här känner jag igen. Vi har faktiskt skyddsväst när vi filmar tunnelbanan och sådana här serier också. Men det här är med en rejäl platta. Det är en förstärkningsplatta. Är det här en skottsäker väst? Så att säga? Vi benämner oss som en skyddsväst. Ja, man känner sig lite tryggare i den här. Vad har vi mer då? Polisjacka, klassisk polisjacka. Ja, för det här är inte standard. Nej, uniformsreglerna säger att man ska ha mörk färg. Varför är den så reflexig västen liksom? Ni spanar inte den här kan jag tänka mig. Nej, det är ingen spanväst direkt, utan det är för att vi ska synas. Ställer upp 10 poliser med den typen av väst, då blir vi väldigt synliga. Det känns väldigt bra. Jag känner mig lite... Alltså jag skulle verkligen kunna tänka mig att bli polis. Jag känner mig lite så här polisig överlag. Men vi har glömt en viktig sak, Daniel. Okej. Hur känns det nu? Känner du att du har hela outfiten? Är det något som saknas? Menar du att min keps inte är uniformsmässig? Nej, kronan på verket är ju den klassiska båtmössan. Okej. Så den får du faktiskt ta på dig. Tack så mycket. Det här... Den ska på när vi är ute hos allmänhet. Men den tillhör uniformen. Mm. Likt en sjökapten eller om du är pilot så har du din pilotmössa och så vidare. Finns det en poliskeps undrar jag? Ja, det finns poliskeps. Jag har hittat en sak till här inne. Vad är det här? För den här, det ser ut som att ni ska ut i krig. Ja, det här är en sån här klassisk sköld som det kallas. Ganska stryktålig plats. De används inte lika mycket men vi har dem i vissa lägen. Men det är ju föremål som kastas mot oss. Stenar, flaskor och så vidare. Om du vill växa in i rollen ytterligare då. Är det om man är höger eller vänster hand som exakt. Finns två? Okay. Backa! Är det så? Ja. Det känns inte som att det är lika lätt att föra en konversation när man har den Nej, här framför. Nej, det är det inte. Nej. Vi brukar ha en del på demonstrationer att man har den faktiskt i marken så här. Då kan man faktiskt föra en konversation. Ser det ut som att ni bara ska ut och åka pulka efter passet? Ja. What you want? What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what
Du har ju sjukt mycket saker i bältet här. Vad är allting? Herrans massa saker vi har idag när vi är ute och jobbar. Klassiska handfängsel. De här är inte köpta på Buttericks. De är inte i plast. Jag är van att se sådana här i plast. Det här är inte samma fängsel som du använder på kvällarna hemma. Utan det här är ju riktiga handfängsel då. Batong. Nu har jag en liten äldre variant på batong. Blir så här stor. När jag filmade 112 på liv och död, då brukar de där fastna ibland. Så på polisstationen där det fanns här klinkers, där var det massa spruckna plattor, för man var tvungen att slå ner dem för att de skulle åka ihop igen. Så får man inte ihop det, så får man banka så här i marken tills man får ihop det. Vad är det här för något som du har här på sidan? Det precis, det ser ut som extra magasin, men det är det inte, utan det här är tourniquet kallas det. I dagens samhälle så är det ju tyvärr ganska vanligt med terror och så vidare. Skulle vi råka ut för någon som har någon kraftig blödning, så sätter man det här avsnurrande förbandet och så drar man åt riktigt, riktigt hårt, så får man stopp på blödningen. Poliser har också liksom lite grundsjukvårdsutbildning liksom. Vi har ganska bra sjukvårdsutbildning idag. Sen har vi extra magasin till vapnet. Vi har en kommunikationsradio där vi kan prata med vår ledningscentral. Som jag vet heter Rakel, va? Precis. vad är det här röda här nere? Är det det som är pepparsprayen? Det här är pepparspray. Det är egentligen från peppar man utvinner här då. Funkar den i matlagning? jag har inte testat, men det är absolut. Sen har vi då vårt tjänstevapen då, en Sig Sauer. Vårt tjänstevapen använder vi då bara vid riktigt, riktigt kritiska situationer. Är man rädd för att använda tjänstevapen? Eller hur tänker man kring det där? Är det inte läskigt att gå omkring med en pistol hela tiden? Nej, utan man varje dag när du plockar ut ett tjänstevapen ur vapenskåpet på polisstationen, ska du vara medveten om att idag kanske jag kommer använda det. När får ni använda vapnet? När får ni faktiskt skjuta? Kortfattat kan man ju säga, är det en riktigt kritisk situation där det inte finns någon annan utväg, då får vi använda tjänstevapnet. Då hoppas jag att vi aldrig kommer hamna i någon situation där jag får vara med om att det används, helt enkelt. Det här är det elchockvapnet som vi använder. Vi poliser som ingår i det här projektet, vi får erbjuda dem att testa det faktiskt. Och det gör fruktansvärt, jag menar verkligen fruktansvärt ont. Smärtan är väldigt kort och intensiv, men det gör galet ont. Då tänker jag så här, jag skulle vilja testa. Skulle man kunna få testa? Ja, vad ska jag svara på den frågan? Jag tycker att du ska svara ja på den frågan. Ja, är du villig att pröva och utsätta dig för den smärtan, så skulle vi kunna ordna till det. Yes! Fasen vad nice! Då testar vi det nu. Då ska du få träffa Niklas från Södermalmspolisen som är instruktör i elchockvapen. Hej! Hej! Är du elpistolsproffs, har jag hört om? Ja, jag är instruktör i det vi säger då, elchockvapen. Så här ser det ut. Okej. Okay. Får jag testa hålla också? Det kan du få göra också. Du gör så här, då får du tror du får fortsätta filma här. Då är det en avstängd då fortfarande, men håll den som en pistol. Varför är den så gul, börjar jag tänka på? Den ska skilja sig från tjänstevapnet. Alltså. Vi ska inte finnas en möjlighet att vi kan förväxla det här. Man vill ju helst inte råka tro att man ska ta elchockvapnet och så råkar man ta en riktig pistol. Liksom. Precis, så gör man. Nu är den på. Vänta, är det lasersikte också? Ja, riktpunkter är det väl. De är inte så att säga skottställda. Nej, okay. Det är på ett ungefär. Det är på ett ungefär, ja. Är det farligt till att börja med? För att jag har ju sett lite videos och sådär, och det ser ju farligt ut. Och det ser ut som att det inte gör det speciellt skönt framförallt. Nej, någon som har blivit så att säga, beskjuten säger väl att det inte är så skönt. Och vapnet är ju konstruerat så att det ska ge oss en möjlighet att ta kontroll över en stökig person. För vad är det som händer? Det går ström genom hela kroppen? Eller man så att säga, inkapaciteras. Mm. Man krampar. Hela kroppen drar ihop sig. Så att man är fullt medveten om att man ramlar. Mm. Men man kan ingenting göra åt det. Nej. Det ser ju livsfarligt ut. Är det farligt? Nej, det är inte farligt. Själva vapnet i sig är inte farligt. Det gör ont. Fruktansvärt ont. Det där ser inte så skönt ut. Nej, det där ser inte så skönt ut. Vi blev ju erbjudna att få prova när vi gick instruktörsutbildningen. Men jag har ju tittat på YouTube och tyckte att jag avstår. Ja. Och de som har provat berättar att det gör ont. Det gör ont. Alltså det var en 10 av 10. Är ju jätte, det är ju väldigt ont. Det är nog som Dantes vandring genom skärselden där nere. Jag kan erbjuda dig en drivstöt. Jag kommer inte skjuta några pilar. Nej. Utan jag kommer sätta vapnet emot dig, slå på det och ge dig en stöt med full strömstyrka.
Alltså jag blir ju lite nervös. Ja. Jag har också sett de här YouTube-videorna och det ser ut att göra jäkligt ont. Du har redan nu ett flyktbeteende. Ja, ja, jag känner redan att jag typ vill dra härifrån. Men jag vill också jättegärna testa, så jag säger ja. Jag testar jättegärna. Då går vi längre in och provar. Nu är det ju alldeles strax dags och jag blir ju bara mer och mer nervös. Nu har jag två stycken som håller i mig också. För att jag typ inte ska springa härifrån. Du är redo? Ja, jag är redo. Gå in bakom här nu då, och så drar vi igång. Är säkringspersonen redo? Ja, ja, redo. Daniel, är du redo? Ja, det är jag. Då kommer det att ske. Taser, taser. Aj! Okej, jag lever. Ja. Jag mår bra. Ja, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Det är, om ni tänker er, ett sånt här, ett flug, det är helt off. Men det känns fortfarande lite. Lite så här kommer det som... Det är inte alls samma smärta fortfarande, men man känner ju att det har elats. Ja, och det här var som kallade drivstöten. Och jag kommer aldrig någonsin försöka sätta mig i en situation där jag kommer bli skjuten av ett elvapen. Ett bra val. Ja, bra val. Ja. Är du redo för nästa test? Det beror lite på vad är nästa test. Ja, det beror på hur mycket du vågar. Jag hade tänkt mig att du skulle få testa pepparspray. Jag har ju testat lite pepparspray under ögonen så här. Det var en hemsk känsla. Kan jag få tänka lite på saken? Kan vi inte testa att åka typ polisbil eller något sånt där så länge? Vi kan fundera på saken då. Ja. Och så börjar vi med polisbilen och sen så hoppas jag att du ger dig på pepparsprayen efter det. Det låter asbra. Jag försöker vinna lite tid. Är det åt det här hållet? Där går vi. Ja. Nu idag så har jag ju Trull som filmar mina videos. Men grejen är att jag behöver faktiskt en sommarjobbare. Alltså typ någon som kan filma men framförallt som är bra på att redigera. Så jag kommer lägga ut en ansökan ganska snart. Men som jag nämnde tidigare så finns det information på företagarnas hemsida till dig som typ vill söka sommarjobb. Men framförallt till dig som kanske behöver folk som arbetar under sommaren. Det finns massa information där, länk i beskrivningen. Men nu ska jag äntligen få köra polisbil. Nu sitter jag i en polisbil. Är alla polisbilar Volvos? För det Nej, känns som det. Det är de inte. Majoriteten är Volvo, men det finns andra bilar också. Många av våra civila bilar, det är andra märken. Just nu sitter vi i en Volvo, men är det en vanlig bil som har fått på blåljus eller är det en specialbyggd liksom? Av rent säkerhetsskäl så kan jag inte gå in på exakt vilka detaljer, men det finns vissa modifikationer som vi gör på de här bilarna. Det är inte så att vi lägger in pansarglas och sådana grejer. Har ni sådana här rökknappar lite som man tänker James Bond-filmen precis, och sådär? Där vi kan skjuta iväg olika raketer och sådana grejer. Exakt. Ja, jo, men sånt har vi också i bak då. Ja. Får ni köra hur snabbt ni vill och får ni göra vad ni vill i trafiken? Om ni är på utryckning liksom. Ja, om det är så att det är trängande fall som det kallas, alltså prio 1, att det är fara för liv och hälsa eller större egendomsskada som vi kallar det, då får vi bryta mot stort sett alla regler. Men allt grundar sig ju till att man har ett gott omdöme. Nu när vi är i en polisbil, då skulle jag ju vilja göra något som är klassiskt polisbiligt och det är ju att dra igång blåljus och sirenerna. Kan jag få testa göra det? Ja. Okej, då testar jag att trycka nu. Alltså det låter ju rejält trots att vi är i bilen. Jo, men det låter ju ganska högt som det, och det är ganska kraftig ljudsignal. Du kanske ska stänga av det nu för det låter väldigt högt. Hur låter det för dig där ute, Truls? Du hade ju ett önskemål här, eller en dröm att få köra polisbil. Så jag får köra polisbil nu? Ja, det kan du faktiskt få göra om du är redo. Ja. Jag är superredo. Nu ska ni se hur man kör polisbil. Okej, nu är det bara att köra som en vanlig bil antar jag. Ja, först måste jag ju självklart ta på mig säkerhetsbältet. Ja, det är bra. Och jag vill inte göra något misstag nu när jag har en polis bredvid mig som... Nej, och då ska jag föregå med gott exempel. Så att, sådär. Det här är en polisbil. Det påverkar mer att jag har en polis bredvid som sitter och kollar hur jag kör. Jag känner att jag gjorde ett dåligt körjens. Kan inte du bara visa hur man ska köra polisbil? När man kör polisbil. Men jag kan ju visa hur vi kan köra lite mer avancerat om det skulle bli en hotfull situation. Ni måste till ett ärende, folk skjuter på er. Du måste fly gärna. Ja, börja vara nervös. Nej.
Det var det definitivt inte var. Nej. Nu pressar du på. Okej, ja. Bra. Det är bra, det är bra drag. Det är lite som att vara på Gröna Lund, kan jag tycka. Ja, när det går undan där. Ja. Nu har vi tagit oss ut i det fina och det gröna och jag ska testa på pepparspray. Jag börjar bli nervös. Ska jag tänka på någonting? Det enda du ska tänka på, Daniel, det är att vill du få effekt på det här, då ska du spärra upp ögonen så du verkligen får in den här pepparextrakten i ögonen. Det är som att jag inte var nog nervös redan. Vad kommer jag känna för känslor liksom? Du kommer uppleva en olidlig smärta i ögonen och i skallen, för det sätter sig även i skallen, känns det som. Och det kommer hålla i sig ett tag, men det är därför jag har med mig ögonduschen så att vi kan bandagera det genom att spraya det med vanligt koksalt vatten sen. Jag känner redan nu att jag typ ångrar mig att det är dåligt val, men jag ska klara av det här, så att vi testar. Är du redo, Daniel? Är jag redo? Ja, jag är redo. Har vi någonting att dricka om det skulle vara så? Nej. Nej, okej. Okay. Då är jag redo. Okej. Jag känner redan att... Oj. Aj, mina ögon. Okej, jag tror jag behöver ha den här duschen nu. Jag måste ha min dusch. Har du effekt, Daniel? Du har jättemycket effekt, har du. Mm. Det är... Jag känner att jag... Fint. Då är det viktigt att du försöker öppna upp ögonen och försöker, liksom försöker få in det här nu i ögonen så att du inte stänger ögonen bara. Gud! Kommer mer vatten? Får man höra en kommentar nu, Daniel? Jag vet inte vart jag... Okej, det jag släpper. Det är en smärta. Jag vet inte ens vart jag ska ta vägen. Kommer lite mer vatten? Måste öppna ögonen, försöka öppna ögonen lite så att få in det vattnet i. Och det är nästan som man känner att man typ vill... Det är nästan som man känner att man typ vill spy. Det är fritt fram att spy om man vill. Ja, jag får mer vatten. Det påverkar liksom inte bara ögonen. Nej, det lägger sig på andningen också. Eftersom man får in det i halsen så klias det. Då kan du tänka in i den situationen, om det är en gärningsman vi har att jobba med. Som hotar oss på ett eller annat sätt och att vi måste ta till pepparsprayen. Att man blir kraftigt inkapaciterad. Ja. Vilket gör att vi lätt kan gå in nu, lägga handfängsel, sätta honom i förvar i bilen och så vidare. Hur känns det, Daniel? Ja, det är... Fortfarande effektivt? Ja, jätteeffektivt. Så, ska vi gå och käka lunch nu då? det här... Bra kämpat, Daniel. Ska du följa med oss? Ja, alltså va. Det blir bara värre. Ser ut som du är jätteförkyld, men... Det här är alltså det värsta smärtan. Det här är det värsta jag har varit med om. Kan jag säga. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Tog mig gärna upp den. Skriv en liten kommentar om ni... Nej, det funkar inte. Det kommer i alla fall komma mer poliserier på den här kanalen. Så se till att trycka på prenumerationsknappen. Det här är det konstigaste av vad ni har gjort videon någonsin tidigare. Och försöka överleva det här. Tack för att ni har tittat. Hej då. Vart är det jag ska nu? Just det. Se till att spana in företagarna. Länken i beskrivningen. Hej då.